idag i Dannes garage. Sen ska vi titta på lite grejer som har kommit i släpvagn. Vi har beställt fälgar, 13-tums fälgar. Det var billigare att skicka efter dem än att försöka få tag i några här. Så från bythjul då, har jag handlat 2 stycken stålfälgar. Ser ut så här. Här då, med dem. Riktigt tjusiga måste jag säga. De är 4,5 x 13 och så är det ett bultmönster på 100 och ett nav som är 60. Så mina axelnav var 60 och så måste det ju passa. Färgen är silverfärgad på utsidan och med svart på insidan, och här har jag monterat en av hubbarna. Den här ska ju fast på axlarna sen då med koniska rullager. Ja, här står det kanske någonting spännande. Renault-fälgar. Ja, jisses. Fransk. Fint ska det vara. Och så måste jag ju skaffa en ventil då. Och ett däck, naturligtvis. Det blir inte en senare fråga. Nej. Det här ska väl bli bra, kan jag tycka. Det ser ju riktigt bra ut. Ja. Vi får säga tack från Dannes garage för idag. Imorgon ska vi kanske ut och svetsa fast dragstången på den här hjulbalken vi byggde i förra helgen. Och sen ska vi rengöra naven av oss, sätta på lagen och fätta in dem. Så det blir ju spännande. Mm. Tack för idag.